Ett brev till chefen var det, ja. Hur min första dag har varit, ja. Ja, nu ska man förstå sig på det här eländet också. Till datorn, det är ju inte helt lätt. Aj, vad är det här? Du åker. Skulle du kunna hjälpa mig lite här? Det är så problem med det här. Jag skulle skriva det här brevet, men jag får inte datorn att funka som jag vill. Nej. Vad är det för problem? Ja, ja, det är svart här på rutan just nu. Jag ser ingenting. Jag får... Nej. Kan du komma hit och hjälpa mig? Jag kommer. Jag... Usch, jag hatar datorer, förstår du? Jag hatar dem verkligen. Var det så äckligt? Ja. Ja, tack så mycket, tack så mycket. Nej, vad har jag nu gjort för någonting? Nej, nu händer det någonting. Åke Lille, vill du komma hit och hjälpa mig lite? Är du jätteställ? Det är så viktigt för mig att skriva det här brevet. Just nu har jag jobbat här. Ja, men du måste förstå. Vi är ju jobbarkompisar, du måste hjälpa mig alltså. Det är min första dag här. Jag vill ju bara göra ett gott intryck på chefen och skriva det här brevet. Att jag har varit så bra ända så du. Tack. Hur kan man anställa någon som inte kan? Åh nej! Åh oh, nej! Nej, likadant igen! Åh! Åh, det var jag inte glad! Jag blir helt förstörd! Åh, vad är Maja! Åh oh, nej, jag ska skriva ett brev för hand istället! Jag ger upp! Vad det ständigt! Åh, oh, jag har papper där! Så, nu sätter jag mig här och skriver ett brev. Du Åke, kan jag få en penna av dig? Du har ju så många pennor där borta. Så svänger du vänster där så kommer du. Vänster? Vänster? Ska jag gå till dig med det? Nej, du ska gå rakt fram ut. Ja, men du sa till vänster. Alltså ja, är det höger jag ska gå? Gå ut och lämna den i brevlådan. Hallå, pappa. Det är jag, Daniel. Du vet den här nya? Hon, ja. Ja, hon. Alltså, jag orkar inte med henne. Jag orkar inte jobba med henne. Alltså, nej. Det går inte. Hon frågar för mycket. Hon är jag kan inte ens jobba. Hon kan ingenting. Du vet... God morgon. Sena tror jag. Jag har så mycket att göra på morgonen så. Usch vad det är. Men det ska ordna sig. Det ska ordna sig. Ja, det får vara det som är. Jag tror jag lägger det här. Det får. Ja, men har mycket att göra på morgonen. Ja, det ska visa dig att jobba igen idag. Vad trevligt det ska bli att jobba med dig Daniel igen. Jag hoppas inte att jag ska stöka till det så mycket för dig idag. Ja, vad var det nu jag skulle göra? Jo, jag skulle ta och börja med att kopiera, tänkte jag lite. Ja. Du kanske kan visa mig hur man sätter på kopiatorn. Man trycker på on och knappen. Ja, men det är lite svårt. Hur jag... Vad sitter det? Är det här? Är det den röda där? Kan du komma hit och visa mig? Jag måste få igång den här maskinen. Jag ska ju ha så mycket att göra idag. Det är ju helt... Ja... Alltså var det bara där, tack så hemskt mycket. Ja, jag ska se om jag hittar papper här med nu. Ja, här var det lite papper man ska skriva. Nu så hörs det, nu
Nu är det fint med dig. Ja, så lägger man lite här sen då. Men herregud, jag kopierar den. Den är ju helt för liten. Jag kan inte ställa in den. Kan du hjälpa mig att ställa in den? Jo, men... Åh, nej, ringer telefonen också. Hilma Westman. Vad sa ni? Jag är ny här, så du kan... Ni kan prata med Daniel. Jag tror han kan ta hand om det här. Ja, varsågod, han kommer här. Jag tror att du får ta det här, för jag... Nej, det smalde alla papperna! Ja. Oj, nej! Jag väntar lite. Ska se här. Jag orkar inte jobba.
vad ska jag göra? Om du inte ger mig någon annanstans, alltså om jag inte vill jobba någon annanstans. Pappa, släng det här. Jag kommer gå ut härifrån. För jag orkar inte jobba med henne. Jag vill inte ha henne i det här rummet. Ge mig en annan rum. Papper och papper, jag har allt och papper. Ja, hej. Hej pappa. Papper och papper. Kom igen, vem pratar du nu med då? Lycka till. Vadå lycka till? Datorn, den är ju så gudomlig att jobba med. Och alla maskiner funkar så bra. Och vad skönt. Nu ska jag ringa till min man också.